Men nu ska vi prata om elnätsavgifter som har höjts kraftigt för många hushåll runt om i landet de senaste åren. Ja, på sina håll så har den här avgiften höjts med nästan 6 000 kronor sedan 2016. Och vi ska tala med Anna Werner som är samhällspolitisk analytiker på Villaägarnas Riksförbund och Eva Vitell, kund- och marknadsansvarig på Vattenfall. Kan inte du börja? För ni har höjt nätavgifterna rätt rejält. Varför? Det är för att vi har alldeles för många avbrott i vårt nät. Vi behöver höja investeringstakten. Näten i vårt land är ganska gamla och vi behöver förnya dem. Och ni håller inte riktigt med om att det står försvarar hela kostnadsökningen? Nej, vi tror säkert att Vattenfall behöver investera i sitt nät. Men de får bra avkastning på den investeringen och det gäller någonstans att hålla tillbaka. De kan inte få hur mycket som helst för att driva ett elnät. Ja, ni, Villägarnas Riksförbund, elen är en stor kostnad. Hur ser ni på de här ökningarna? Ja, vi ser det som att vi har en naturlig monopolmarknad som är reglerad och där regleringen inte har fungerat som den ska. Vi har en tillsynsmyndighet som har som uppgift att se till att bolagen får en skälig avkastning på sina investeringar men också se till så att elnätsavgifterna inte rakar i höjden, vilket de nu har gjort. Vår energiminister, Ibrahim Baylan, har ju lovat att hålla nere ökningarna. Hur går det med det, tror du? Det kommer ju lite förbättring här nu under sommaren, så vi får hoppas att det håller. Som historien har varit hittills, att varje gång det har kommit skärpning av regelverket så har bolagen överklagat och lyckats få ytterligare 30% avkastning. Mm. Ja, hur ser du på det här? Det jag kan hålla med om det är att det är ett krångligt regelverk för att reglera oss. Och det är svårt att reglera ett monopol och det tror jag vi alla förstår. Men det som jag tror vi har varit lite dåliga på att kommunicera också det är att prishöjningen som vi har gjort nu alldeles nyligen det är en engångseffekt. Det är för att vi inte får använda intäktsutrymmet som vi får under flera perioder. Vi reglerade 4-årsperioder. Vi skulle vilja använda intäkterna över flera perioder. Men på grund av en tolkning så måste vi använda pengarna före 2020. Så de höjningar vi har gjort nu skulle i vilket fall som helst ha blivit sänkningar efter 2020. Och nu är det många som inte orkar lyssna längre heller. Nej. För just det här med elräkningen är så man tittar på det och tänker man, gud vad dyrt det blir. Och det blir bara dyrare och dyrare. Men jag vet inte, jag orkar inte, jag förstår inte. Mm. Får ni den reaktionen också? Ja, det är många som hör av sig till villägarna och är upprörda över elnätsavgifterna. Man måste betala el, det behövs. För många behövs det för de flesta behövs det för uppvärmningen. Men även i huset. Men vad vill ni se för lösning då? Alltså det måste tajtas till det här regelverket så att det inte blir så här. Ah, nu blev det en ny engångseffekt så de får 40 miljarder till. Det måste vara så att elnätsföretag i Sverige kan nöja sig med samma avkastning som elnätsföretag i andra delar av världen. Det är orättvist också. Om man bor i Norrland till exempel, då går ju nätpriserna upp ännu mer. Ja, vi har höjt lika mycket i norr och söder. Vi har två nätområden i norr och i söder. Men avgifterna är redan från början högre i norr därför att vi har många fler meter ledning per kund där. Vi skulle också önska att vi kunde slå ihop de prisområdena och jämna ut skillnaden mellan stad och land. För vi tycker att det är orättvist som det är nu. Mm. Finns det andra lösningar? Borde den här typen av liksom infrastruktur egentligen vara tillgänglig för alla utan kostnad? Jag slänger ut en idé. Ja, du betalar. Välkommen till Villägarna. Du skrapar lite på ditt arvode. Det är ju svårt med infrastruktur. Det här är en samhällskritisk infrastruktur. Hur ska den finansieras? För elnäten så har vi valt att ta det via kundens faktura. Sen finns det ju andra lösningar för annan typ av infrastruktur. Men det som jag tror är angeläget är att vi inte hamnar i en situation där den infrastrukturen inte löser de samhällsutmaningar vi har. Vi ska ju elektrifiera mera. Vi ska använda mer el för transport. Vi ska elektrifiera hela den tunga basindustrin i Sverige för att få bort koldioxidutsläppen. Det är inte mindre elnät vi behöver, utan de behöver vara robusta och starka och måste funka. Vi kan inte köra silvertejp. Men vi ser ju utvecklingen här på de här kurvorna också. Finns det något övre stopp för hur stor procent egentligen den här elnäten? Ja, och den är ju redan här. Vi hade ändå sänkt 2020 på grund av att det var en engångseffekt som leder till de här prishöjningarna nu.
Sen har det kommit en skärpning, och den skärpningen är faktiskt så pass tuff så att jag är orolig för elnäten och för investeringsnivåerna. Och jag vill också säga, med 70% höjning här så har vi höjt investeringsnivån med 90%. Men den här skillnaden då, fördubblad nästan. Motiveras den så att säga? Ja, det här är ju Vattenfall som får förklara, men det är klart att norra nätet är ju mer, det är ju inte lika tätt som det här i södra, men det är alltså 10 000 kronor i skillnad för samma tjänst, det är ju något som glappar. Man tänker att Vattenfall är så pass stora att de borde ha stordriftsfördelar. Och... Men de kompenserar tyvärr inte för att vi har nätet i Norrlands inland med, som är ganska glesbefolkat tyvärr. Men vi tycker att alla ska ha rätt till en bra elkvalitet oavsett var man bor. Det har vi gjort statistiska analyser som visar att högst 40% av den här skillnaden i elnätsavgift går att hänföra till just glesheten i vissa nät. Mm. Så att det återstår 60% av det här gapet som inte kan förklaras. Slutsatsen är alltså bättre regelverk. Ja, att man följer upp hela tiden och ser till att vi håller den avkastning som har kommit överens om någonstans. Tack ska ni ha. Ja, det blir jobbigt när man tänker på elräkningar och vinter. Du ska ju bekosta hela infrastrukturen, sa du också. Det tycker jag du skulle tycka var jobbigt. Vi är tillbaka så småningom. Det är Alzheimer-dagen bland annat. Det ska vi uppmärksamma.